Du tittar på Vakna med Energy. Här ska vi prata telefonvett och vi har redan nu hamnat i luven på varandra. Jag tycker det är bra. Ska med vi dra all rätt. Ja, men ska vi dra det från början? Ja, det kan vi göra. Det var så att jag var hemma hos en polare för några dagar sedan och helt plötsligt så hör jag ett ljud. Så jag får en chock. Jag tänkte, det är inte sant. Då är det hans mobiltelefon som börjar ringa högt. Och jag tänkte så här, vänta. Vad är det här för människa? Jag bara, varför har du på ljudet? Han bara, vadå? Jag måste ju höra när det ringer. Jag bara, nej men... Jag har inte haft på ljudet på min telefon på 3 år. Nej. Jag känner ingen som har på ljudet. Vad är det för sjuka människor som har på ljudet på telefonen? Är det mest för att man inte ska störa som du inte har på ljud på din telefon? Eller tycker du att det bara är oskönt? Det är otroligt oskönt när det börjar ringa högt in public. Mm. Jag känner ju ändå när det börjar ringa för det börjar surra. Om den ligger ner så hör man surrljudet. Mm. Men det finns ingen anledning att ha på ljud. Nej, oftast så tittar man ju så ofta på telefon så har man missat ett samtal så är det bara ringer man upp igen. Ja. Jag kan också störa mig på att någon ger sig själv rätten att starta ett ljud runt mig när jag inte vill det. Jag väljer vilka ljud som ska finnas runt mig, ingen annan. Ja, det är inte han, det är den som ringer. Ja, men det är det jag menar. Jo, men det är han vi vill komma åt. Ja, exakt. Det är den jäveln. Varför ringer han? Nej, men jag vet inte, det är liksom en grej. Och han hade inga bra förklaringar. Han bara, jag vill höra när det ringer, annars missar jag när det ringer. Och sen har jag en annan grej, det är folk som lämnar mobilsvar på mitt mobilsvar. Det gör min pappa, jag förstår inte vad han håller på med. Ofta är ganska långa invecklade fast det är liksom, hej det är Tony, du verkar inte kunna svara. Nej, det där, men ring mig, 070. Fast det där uppskattar jag när det är någon som ringer som jag inte vet vem det är. Ja, men det då blir jag ju jätteglad, då passar det väldigt bra med mobilsvar. Ja. Annars behövs det ju definitivt inte om det är en polare, för då ser man ju som du säger, man ser att han har ringt. Nej, exakt. Eller hon. Nej, men pappa brukar ju alltid dra den här också. Det var alltså inget speciellt, det var inte så bråttom, så ring mig när du kan eller känner fört, för jag vet att du är och man bara så här, ska jag ringa eller inte? Åh, jag ringer upp, ta det lugnt. Jakob, hur många mobilsvarsmeddelande har du liksom klickat bort innan du ens har lyssnat på en tredjedel av dem? Hej, det är mamma, sexa. Jag vet inte, jag ringer henne så får hon berätta. Det är så många kompisar som har sagt till mig på mitt mobilsvar, okej Martin, jag vet att du kommer lägga på nu, sexa. Men snälla, lyssna bara klart på det här, det går jättesnabbt. Ja, men du vet, och så, då lyssnar du. Ja, men då kan jag lyssna för att tänka så här, då är det väl någonting väldigt viktigt. Men samtidigt kan jag vara så, hur viktigt kan det vara? Ring igen liksom. Eller jag ringer dig, det räcker med att du säger att jag ska ringa dig. Ja, du fattar. Ja, ja. Men det är sjukt irriterande. Sen kan jag bli irriterad på folk som svarar okej på en fråga på sms. OK bara. Bara OK. Ja, men då ses vi vid 7 då. Okej. Okay. Men vad annars ska de svara? Nej, men jag bara känner så här, jag skriver ju det. Om vi är överens och nu ska vi bara bestämma tiden. De behöver inte svara alls. Du behöver inte svara alls. Men på de det. Vill väl bara bekräfta att de har sett sms. Jag vet. Det är ju bara någonting snällt. Men jag kan bli irriterad. Men Martin kan gå in i sin och säga att det står levererat. Då vet han att de har sett det. Ja. Fattar du? Ja. OK på det. Ja, OK på det. Du tittar på Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio.